Hej, Elin Bommenell heter jag. Jag är lärare i service management och forskare på institutionen för tjänstevetenskap på Campus Helsingborg som är en del av Lunds universitet. Jag har skrivit en bok om Vipeholmsundersökningarna, om kariesexperimenten på Vipeholm, och så här ser den ut. Det är min doktorsavhandling och jag är lite bestämd med det här att förklara att det är en doktorsavhandling och inte bara en vanlig bok skriven av en forskare. Därför att en doktorsdisputation är det hårdaste sättet att granska en vetenskaplig undersökning, att peer-reviewa den som finns i akademin. En doktorand är handledd av erfarna forskare och det som doktoranden, i detta fall doktorand Bommenell, skriver i sin avhandling blir hårt kritiskt granskat, närmast korsförhört av en kritisk opponent och en kritisk betygskommitté. Så att forskarsamhället menar att man kan lita på doktorsavhandlingar. Och när jag berättar om Vipeholmsundersökningarna så berättar jag om forskning som forskarsamhället tycker att de kan lita på. Vipeholmsundersökningarna består egentligen av tre undersökningar. Vitaminförsöket 1946-1947, kolhydratexperimenten 1947-1951 och brödexperimentet 1953-1955. Kolhydratexperimenten kan i sin tur uppdelas i två olika experiment. Från augusti 1947 till juli 1949 så undersökte man extremvärden. Alltså man provocerade karies så mycket man kunde med hjälp av klibbiga kolhydrater som tog lång tid att tugga och fastnade mellan tänderna för att få vetenskapligt säkra resultat. Ifrån juli 1947 till juni 1951 undersökte man normal konsumtion. Alltså man försökte utifrån det första kolhydratexperimentet hitta var gränsen för en ofarlig konsumtion av sötsaker gick. Innan 1946 så visste man inte vad som orsakade karies. Man visste bara att tänderna ruttnade. Ruttnade, det var så man sa. Berodde den så kallade tandrötan på någon brist? Kanske på vitaminer eller mineraler? Eller var det en allmän sjukdom i kroppen, som till exempel tuberkulos, som ju kan sätta sig lite varstans i kroppen, i lungor, i skelett eller i tarmar till exempel? För att ta reda på detta bestämde riksdagen 1939, strax innan andra världskriget bröt ut, en undersökning av Medicinalstyrelsen för att ta reda på hur man skulle kunna förebygga karies. Om du kan din historia så vet du att vi hade annat att fokusera på i Sverige under andra världskriget än Medicinalstyrelsens utredningar. Men det var på grund av det uppdraget från före kriget som Vipeholmsundersökningarna började som preventiva försök med målet att se om man kunde förbättra deltagarnas tandhälsa med hjälp av till exempel C-vitaminer och fluor. De första två årens kliniska, terapeutiska försök gjorde verkligen försöksdeltagarna gott. Och det är en del av definitionen av terapeutiska försök, att man försöker hjälpa dem som deltar i försöken. Men vitaminförsöken blev utan resultat. Det gick inte att se att några vitaminer eller mineraler förbättrade tandhälsan. Det fanns inga etiska forskningsnämnder före 1960-talet. Inga lagar med jurisdiktion över forskningspraktik eller etiska koder. Läkare var vana att göra gott i sitt yrke. Men forskare, de hade ingen vana vid experiment på människor. De var bara vana vid försök. Och de arbetade inte med informerat samtycke före 1960-talet. Och visst, det kanske gick an att deltagarna inte ens tillfrågades innan vitaminförsöken, som ju gjorde gott för deltagarna. För så var det. Deras samtycke inhämtades aldrig. När vitaminförsöken blev resultatlösa gjorde Medicinalstyrelsen om försöken till experiment. Och det var förvisso problemlösning för forskarna, men experiment var ändå något helt annat än det riksdagen hade beställt av Medicinalstyrelsen. Och riksdagen informerades först i efterhand om omläggningen till det experiment där deltagarna
i 2 år, uppdelade i 9 grupper, skulle äta vanlig mat, käka vetebröd, käka choklad, dricka söt dryck, äta kolor eller äta toffis i en grupp 24 toffis om dagen. Ungefär 10 av deltagarna fick 10-17 nya hål i tänderna. Ett 50-tal fick flera nya hål. Och många av hålen gick ända in till pulpan. Ingen tappade sina angripna tänder, men de flesta skadade tänderna drogs ut istället för att lagas, därför att deltagarna var begripligt nog rädda för borren. Efter 1,5 år fick de mest kariesutsatta grupperna gå på kost som inte provocerade karies, vilokost. Och efter 2 år gick alla grupper över till att testa normala mängder av sötsaker. Och 1953 så gick man över till att se om olika sorters bröd påverkade karies, vilket det inte verkar ha gjort när brödexperimenten till slut lades ner 1955. Deltagarna i Vipeholmsundersökningarna var inte vem som helst. Man hade inte annonserat efter deltagare. De hade inte sökt jobbet som deltagare. Deltagarna var intagna på en statlig specialanstalt som hette Vipeholms sjukhus för obildbara sinneslöa. Och 150 av deras vårdare var med. Jag berättar i en annan film speciellt om vilka de kan ha varit. Men det som är viktigt att veta för att förstå de här intagnas position, det är att i och med att Vipeholm var en statlig specialanstalt så kunde de intagna där, precis som på sinnessjukhus, tvångsvårdas. Mm. En och samma myndighet inspekterade tvångsvård på svenska anstalter och ansvarade för riksdagens uppdrag att ta reda på vad som orsakade karies. Och det var Medicinalstyrelsen. Axel Höjer var ansvarig på Medicinalstyrelsen och på Medicinalstyrelsens tandvårdsbyrå som skötte Vipeholmsundersökningarna var Arvid Bernhard Mansbach ansvarig. Och de var ansvariga från omläggningen från försök till experiment. Höjer var alltså ansvarig för vad de intagna på Vipeholm åt och hur de behandlades. Och Mansbach var ansvarig för vad deltagarna i undersökningarna åt och för hur tänder lagades. Att det råkade vara samma plats gjorde de intagna mycket utsatta. Ansvariga på plats på Vipeholm var under vitaminförsöket sjukhuschef Hugo Frödeberg. Under kariesexperimenten och brödexperimentet så blev docenten i histologi, Bengt Gustafsson, ansvarig. Okej, nu vet du vad en doktorsavhandling är. Du vet att Vipeholmsundersökningarna egentligen består av ett försök och flera experiment. Och du vet också att målet med dem var att ta reda på vad som gjorde att tänderna ruttnade. Kanske visste du inte att du har 10 intagna på Vipeholm att tacka för din egna goda tandhälsa och att 50 av deras medpatienter förtjänar ett stort tack med. Deras tänder offrades för din tandhälsas skull och andras tandhälsa i världen, inte bara i Sverige. Forskningsresultaten fick stor betydelse för den svenska folktandvården och tandvården världen över. Men du vet att ingen av dem hade frågat om samtycke. Och du vet att riksdagen hade beställt vitaminförsöket men inte informerades av Medicinalstyrelsen om den oerhört viktiga omläggningen från försök till experiment. Och du har sett ansiktena ritade av artisten Sot på de som ledde undersökningarna på plats på Vipeholm. Och du har nu stått ut med en akademisk föreläsning i 10 minuter. Bra jobbat! Om du vill veta mera detaljer om just kolhydratexperimenten, då får du stå ut med 10 minuters film till. Och om du vill veta mer om de intagna på Vipeholm, så finns det en liten film om det